Räkna plastskivorna också. Tyvärr. De är gömda bakom. Vad fan var den där då? Jag inte sågat någonting. Nej, du ska ritsa. Va? Du måste ritsa. Jag håller mig ut den här. Nej. Jag ska se. Vi ska se den där. Sen tar jag 5 mm till förutom när du ritsar. Får du någon? Räcker ljuset på den här, Martin? Ja. Ska jag ta lite så du verkligen får se? Jag vet inte vad man trycker med. Uttal det sedan. Ja. Är du klar med den där? Ser du någon fukt där nere? Nej, det här är det bästa utrymmet. Det är så jävla torrt och fint ventilerat också. Här är en stor öppen ventil i hörnet. Ja. Jag förstår inte varför inte den här dörren syns på andra sidan. Den sitter ju på andra sidan trappen i det utrymmet. Högt uppe. Jaha. Jag ska ta bilder av det sen.